Wow! Skjut han nu då! Jag har ingen vapen framme. Skjut han! Skjut han! Då god afton gott folk och gott och varmt välkomna till en ny sprudlande video på min kanal! Yes, det var ett nytt intro av mig. Jävlar nöjd jag var med det. Call of the Survival ska vi fortsätta med nu. Och tusen tack för alla fina kommentarer och tips där på vad jag ska bygga härnäst. Men vi ska ta en minut nu bara och kolla runt. Jag har spelat off cam dels för att jag bara fick feeling och ville göra det, men också dels för att jag ville få igång en start på våran koloni här. Så hedan efter ska jag köra allting on cam eller live, så ni kommer inte missa någonting hedan efter. Men jag ska visa här. Vi har 6 styckna åkrar där vi får in mat. Och jag har även byggt en väg här i mitten. Och sen kommer vi till mitt fina slott här. Innan vi tar det förresten, innan vi tar slottet, så ska jag visa att jag har även byggt runt ån, eller vallgraven runt här. Ser ni så fint? Så de här zombiesarna bara kan komma in vissa vägar. Det är jättesmart tycker jag. Så här på den här sidan sen har vi bärplockarna i vårat, i våran fina, i vårt kungarike. Och de är då 3 pers som alltid jobbar med bara att plocka bär om dagarna, så maten kan rulla in. Som ni ser, vi har 1600 i mat just nu och det går bara åt 125 i mat varje dag, så det klarar oss nog ett bra tag. På den här sidan har inte så mycket hänt. Vi har smält dit en skogsvaktare här som håller på att odla lite träd och så. Okej, nu är det läggdags tydligen, så nu ska de gå och lägga sig. Och sen, den största förändringen har nog skett här egentligen. Det är att jag bytt ut gräset, tagit bort gräset och lagt dit sten. Jag pratade om det där i tidigare avsnitt om att jag ville göra så. Och nu har jag gjort det, off cam här. Så jag har gjort alla rum, har jag gjort fina så de får sten i sig. Och även här inne då. Och sen, sängarna kanske ni undrar var de tagit vägen. Och de har jag gjort här nere. Jag har gjort ett sovrum till våra fina vänner här. Oj, ska vi se. Så här har vi då ett stort, en sovsal skulle man kunna säga. Där våra fina kompisar, våra arbetare går och lägger sig om nätterna. Och allting skyddas fortfarande utav 4 stycken... Whoops, fyller iväg. 4 styckna pilbågeskyttar här. Så. Hur mycket pilar har vi? Vi har 987 pilar. Det är också något som är jävligt bra. Det vi gjort nu, det är att vi har en snubbe som hela tiden står och tillverkar pilar. Så vi behöver aldrig hålla på att tänka på pilar. Vi har just nu, som jag sa, 900, nästan 1000 pilar. Så det borde räcka ett tag i alla fall. Men vi ska expandera såklart. Vi ska... Whoops! Trycka på fel knapp igen. Vi ska expandera och vi ska fortsätta att bygga vidare. Och det jag tänker är... Vad tror ni om... Att vi ska... Vi borde egentligen fundera på att ut... Ditåt, bortåt hit, ska vi fortsätta med vår utbyggnation. Så jag tänker att vi börjar med att sätta ut... Vågar jag gå här? Ska jag döda er först kanske? Ska jag döda er? Bow! Död. Snyggt. Jag skulle vilja fortsätta bygga ut den här vägen, men det får vi ta någon annan gång. Sånt skulle vi nästan kunna göra på livestreams, när ni vet lite mer att jag bara... Ta bort ett block och sätta dit ett nytt. Whoops. Det var inte meningen. Men det vi ska göra, det var synd att det varit mörkt nu i och för sig. Men så får det väl vara då. Vi ska röja upp lite träd runt om här. Det ska vi göra. Och anledningen till det är för att jag vill bygga lite... Jo, vi ska bygga åkrar på den här sidan också. Min första tanke var att vi skulle ha åkrarna bara på ena sidan. Men jag tror faktiskt att vi borde ha åkrarna även på den här sidan. Men, någonting annat slog mig också. När jag höll på och tänkte igenom det här, hur vi ska ha det. Det är att vårat kungarike här i mitten kanske blir lite för litet. Jag vet inte. Så jag tänker om vi skulle vilja expandera vårt slott. Jag vet inte, det är lite oklar där. Ni får jättegärna komma med idéer på vad ni tycker att... Vad jag borde göra, så att säga. Så, jag ska bara ta bort de här träden. Det där var inte träd, så. Sen ska jag kolla lite närmare på hur vi skulle kunna ställa ut de nya åkrarna. För då skulle jag nästan vilja ha... Jag vill ju ha åkrarna ganska symmetriska, som vi har på andra sidan. Ja, vi har en kvar där. Rackansträd! Sådär. Hänger de här i luften. Snyggt! Och där dog du, Claes-Göran. Du får jättegärna ligga där och chilla.
Alternativt om vi tar och sätter upp, istället för åkrar borde vi köra bara att vi planterar träd här. För här ser ni att det är lite annan färg på gräset. Det är där vi håller på att plantera. Så vi kanske gör så istället då. Hur gör man det? Command tool. Forest miner, flax farmer, wheat farmer, forester. Boom. Och sen tar vi och bygger ut den här. Hur stort område med träd kan man ha egentligen? Vi ska se. Okej. All right. Man kan ha ganska lång länga, ser ni det? Sådär kanske. Skulle man ju nästan kunna. Kan vi bygga ut den här också? Nej, vi börjar med den där. Då kommer vi behöva sätta en arbetare på det där. Fast, hörni, jag ångrar mig. Det där såg inte bra ut. Jag skulle faktiskt vilja ha en liten gång emellan också. Så det blir symmetriskt, ni vet. Jag gillar när det är symmetriskt. Ska se. Så där. Kör vi den bredden. För då skulle man kunna ta bort gräset här. Så, ja, ni fattar. Ta bort gräset och sätta dit asfalt emellan istället. Eller åtminstone lite såna här stenblock. Så blir det lite snyggare. Bonk, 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 bonk. Ja, nu tänkte inte jag göra det här nu. Men det får bli så. Vi har väl klart den här längan då. Nu borde det vara dags för våra arbetare att vakna, va? Det börjar bli dag igen, tycker jag. Kan inte hålla på att ligga där inne och slöa. Det brukar jag göra ibland. Alltså ibland, jag älskar att jobba med YouTube. Det är mitt jobb. Det är det jag gör om dagarna. Jag jobbar med YouTube. Och även fast jag älskar det, det är det absolut bästa jag vet. Och jag är så nöjd att kunna få göra det om dagarna. Fan, vi har inga mer stone bricks. Ah, ja. Även fast det är så, så kan jag ibland känna att nej, jag orkar inte. Jag orkar inte gå upp i sängen för att sitta och spela videos. Och det är någonting jag ibland skäms över. Fast jag gör det ändå. Jag gör det ändå. Självklart. Varje dag. Men ibland kan jag känna mig lite seg. Och jag tror det är normalt. Även fast man har sitt drömjobb så tycker man ibland att det är jobbigt. Att det är inte så jävla jobbigt. Nu ska inte jag sitta här och säga att det är jobbigt att vara YouTuber. Men jag tror man bara är som människa. Och jag tror det också kan vara bra för er som känner att ni mår lite dåligt så här. Men jag vill inte göra det här för jag mår dåligt just nu. Tänk om man fick göra det här. Det är så att gräset är alltid grönare på andra sidan. Här är du. Och här är det du vill till. Då är gräset grönare på den sidan. Men står du på den här sidan, då tänker du, ja, gräset är grönare på den sidan. Nu är det inte grönare på den sidan. Men konceptet fattar ni. Och jag tror det kan vara en bra grej att tänka på. Att det blir tungt oavsett vad man håller på med. Oavsett om man skulle vara mångmiljardär så skulle man ha tunga dagar. Såklart. Vi behöver anställa fler. Fast vi har tillräckligt med sängar. Jag trodde vi skulle vara tvungna att bygga fler sängar då. Men vi har tillräckligt med sängar. Så då kan vi faktiskt göra det här. Vi tar och rekryterar en kolonist. Och rekryterar en kolonist. Och då får vi se. Vart tar ni vägen då? Snälla, säg att du går iväg och håller på och jobbar i skogen. Jag tror det, för du har gröna kläder på dig. Jag tror fan det. Jättebra. Bra start. Men jag såg någonting här. Jag måste först gå in i köket. Ni jobbar ju på. Ni har ju bra med mat, alltså. Det ser ni. Det här är ett bra flöde. Vi har en som krossar vete, en som gör bröd. Och så lägger de ner brödet här. Men på den här sidan såg jag någonting konstigt här. De här arbetarna, de har ingenting alls att jobba med. Förutom den här, han tillverkar ju mycket iron ingot. Och det är bra. Det är jättebra. Men du som ska göra, behöver du en hacka? Är det det du säger? Behöver han en hacka? Jag är inte helt hundra än med alla hur man gör allting helt enkelt. Ska vi se. Vad händer nu? Kan vi tillverka den där? Om vi gör så, då ska vi kunna tillverka en pickaxe. Kan du köra då? Ja, då går han ner. Okej, varför hade inte du en pickaxe tidigare? Tydligen inte. Och du, min rackare, vad söker du? Du behöver hjälp. Han behöver hjälp, han är jäveln. Nej, men det ser ut som att, vad ska du tillverka med något då? Han tillverkar iron ingot. Men vad tillverkar du? Jag vet inte. Jag vet inte, hörni. Vi ska bara göra en snabb visit ner hit. Och kolla hur det ser ut här. Ni håller på minar. Jättebra. Och du håller också på minar. Vi har 4 personer nere som minar. Fantastiskt. Vi ska se. Vi skulle, ja, men det är jättebra. Sablar så bra.
Och jag vet att det är många som kommer undra, hur kan du flyga runt så här, Tom? Hur gör man det? Det är superenkelt. Det är, man skriver i konsolen, eller man trycker på T, så skriver man slash set flight on. Oj. Ja, nu skriver jag fel. Men det är typ någonting sånt. Ni kan googla upp det själva. Och då trycker man på F och då kan man flyga omkring så här. Mycket, mycket bättre. Nu ska vi se hur det går för de här snubbarna. Det verkar ju gå bra. De verkar sköta om de här träden. Det vi skulle behöva är anställa en person till att jobba vid det här området. Nu ska vi se. Hoppas han kommer hit nu. Eller behöver han en yxa kanske? Eller? Vart tar han vägen? Kommer det någon? Ska vi se. Ja! Han behöver en yxa. Exakt. Så vi måste tillverka en yxa åt honom. Och det har vi här. Boom. Nu går och jobba. Gå och jobba för tusan. Så ja! Och det som är bra nu, det är ju såklart att de här fina arbetarna, de här ambitiösa krigarna, eller krigare, men arbetarna, de kommer nu sätta igång och hugga massa ved. Så att jag får hela tiden få in ved. Och då kommer de här rackarna här borta, åtminstone den ena, kunna tillverka lite iron ingot. Och även den här borde egentligen tillverka pilar åt mig. Vi tar bort allting annat på han. Så, crate behöver inte tillverka. Och han tillverkar pilar då. Sablan så bra! Mycket, mycket bra. Så vi skulle kunna flyga hit och kolla nu bara. Ja, vi gör så här. Vi ser till att införskaffa lite... Så. Vi behöver införskaffa lite mer sånt här block. Och det gör vi nere i gruvorna. Så vi drar ner dit. Boop, daisy. Jo. Just det, jag vet inte riktigt om jag har visat er det här området. Jo, men det tror jag gjorde i tidigare avsnitt. Att jag har byggt det här istället för att gick in på sidan där. Det tror jag ni redan vet om, va? Jag hoppas det. Annars så är det så. Det här är vår nya gruva i så fall, om jag missar säga det. Och det är det här, de här materialen vi får så vi kan tillverka vet du om? Stone bricks. Så vi kör väl lite stund och samlar på oss det här, så återkommer jag när jag har samlat på mig tillräckligt många för att bygga klart vägen. Då ska vi vara helt färdiga med, eller helt färdiga, men då har vi samlat på oss lite med stone bricks och nu är det läggdags här. Ja, godnatt på er då. Sov så gott. Och här kommer våra sina skogshuggare. Nej, det var inte dem. De är ju gröna. Här har vi en skogshuggare. Där har vi dem. Tjena, det är Albert, det är Jessica och det är Petronella. Fantastiskt, vilket gäng va? Vilket gäng. Någonting jag också skulle vilja göra sen i framtiden, det är att jag vill inte ens att zombiesarna ska komma så här nära. De här fyra som vaktar vår kungarike här, de ska vara som en sista, ska man säga, som en sista skydd. Jag vill jag vill sätta ut vakter lite överallt, runt, ganska långt utanför vår bas. Det skulle vara så jäkla nice. Bonk, bonk. Nej, dö då. Bonk, sådär. Då borde vi kunna bygga klart den här lilla vägen emellan. Och det är samma här. Det här är ju mest för syns skull, så att det ska se trevligare ut, så att våra fina arbetare ska trivas bättre i sitt arbete här. Man kanske skulle gjort dubbla. Man kanske skulle ha gjort gången två block bredd. Nej, vi kör så här så tar det mindre plats. Det tror jag blir jättebra. Om ni lovar att inte döda ihjäl mig så lovar jag att inte döda ihjäl er. Bra, tack, snyggt. Då kan jag fortsätta jobba här. Bonk, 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 bonk. Det går så jäkla mycket snabbare att ta bort gräsblock än typ, jag vet inte, stone bricks. Jag tror det snabbaste att ta bort i det här spelet, det tror jag är löv. Löv går jättefort att ta bort. Så. Och så. Perfekt. Då har vi gått dit. Tack så mycket. Tack så mycket. Ni skyddar mig. Jag uppskattar det verkligen. Jag uppskattar det väldigt mycket. Hur ska det här gå nu då? Vi sätter ut en gång. Hur brett är det här? Vi kollar. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, det var ju synd. Men vi kör. Kör 1, 2, 3, 4. Så vi 1, 2, 3, 4. Så det är en. Vänta, 1, 2, 3, 4. Okej, så det blir tre i bredd. Ja, men det blir väl lagom då. Det blir väl lagom. Att vi tar tre i bredd för vägen. Det tror jag blir jättebra. Bonk, bonk.
Alltså, jag kommer kunna spela det här hur länge som helst. Och min tanke är ju, eller ja, det beror på om vi fortfarande tycker det är kul och så, men jag vill bygga det så jäkla stort. Det här är bara början. Och jag vet att man kan köra multiplayer i det här också, så man skulle kunna få hjälp. Jag skulle kunna få hjälp av Yumi eller Edmild, eller kanske något av er till och med som vill hoppa in och hjälpa till i det här. Det hade varit helt fantastiskt. Fatta om ni kan hjälpa mig med det här. Det är jättebra ju. Så. Alltså det går ju så mycket fortare då. Jag vet bara när jag spelade Forest och jag typ spelar med... Wow! Skjut han nu då! Jag har ingen vapen framme. Skjut han! Skjut han! Då tror jag ska skada... Okej, då får vi skjuta han då. Jävlar, det ska jag hålla ögonen på så här. Du sköter inte ditt jobb riktigt där. Du sköter inte ditt jobb. Undrar om jag kommer ha tillräckligt med stone bricks för det här nu. Ja, kanske. Om jag slutar bygga på höjden så borde vi ha det. Monster kill. Och så bygger vi vidare. Kan det inte bli ljus nu? Jag tycker inte om att jobba på natten. Jag tycker det är läskigt. Hör ni det? Jag tycker det är superläskigt. Fyra till hade vi bara. Okej då. Okej. Nej, va? Va? Vad hände där? Det var som att jag ramlade ner under marken. Boink. Död. Jag är inte säker heller, men jag tror att det är så att ju fler kolonister jag har anställt, som nu har jag 28 kolonister, desto mer zombies kommer det. Och det är någonting vi verkligen får tänka på. Att zombiesarna anpassar sig efter antalet kolonister. Men kolla så fint, kolla så vackert. Och nu är våra fina kolonister på väg ut och ska sätta igång arbetet och dra in mer pengar, mer mat och mera kärlek till mig. Tryck här upp om du vill se ett annat spel. Så ses vi nästa gång. Ta hand om er och ching chong.